Ja, hörni ni, välkomna till Tvärdeslund och mitt paellakök. Och som ni vet så har jag ett förflutet i Spanien. Jag hade ju restaurang där nere i 2 år. Och det är faktiskt den enda restaurangen som idag har stjärna i Guide Michelin. Det är inte min förtjänst, men i alla fall, vi inredde krogen, öppnade den och den blev väldigt känd, den där restaurangen. Det blev så känd så jag fick faktiskt komma till Madrid och göra gästspel för Kungahuset. Så det var trevligt. Det vi ska göra idag är ett betalt samarbete med paellapannor.com. Och med koden LEIF15 så får ni 15% rabatt när ni köper de här paellapannan. Och vi kommer även ha en tävling på min Instagram där du kommer att kunna vinna ett komplett paella-paket. Och så håller ni utkik på Instagram. Och all information finns här i beskrivningen. Då ska vi börja med det här. Det är lite blåsigt idag på Tvärdeslund, men det är ingen fara. Då börjar jag med olja. Så här. Så. I med löken. Är det lite grovskuren? Men det är helt okej. Så här. 2 lökar. Så där. Då kan de ligga där uppe och gosa sig så här. Så. Kör vi. Jag tar i vitlöken. Det är 7-8 klyftor här. Så. Så där. Och så får ni se det. Så jag har gjort lite plats här för att kunna steka mina chorichos lite grann. Kan de ligga och gosa sig här. Fina färska korvar. Ger en väldigt fin smak till paella där. Så. Då ska jag lägga i kycklingarna. Ska ligga i. Lite den här fina filén. Tog jag också. Så. Och lårfiléerna så här. Först steker de lite grann så här. Det är jättegott. Så där. Så, lite salt på får vi ha. Så, och lite peppar ska vi ta. Det är ju världens bästa sommarmat, ljudmat man ska när man ska ha kalas. Det är så fint det. Ska man tänka på en sak, att man har en väldigt fint ris. Jag har en arborio-ris här som är väldigt fint och det ska vara lite grann tuggmotstånd. Härligt. Får gå lite till det där. Då har jag först stekt kycklingen lite grann så här. Och sen ska ju den tillbaka liksom och ligga och gosa sig i paellan så att det blir bra. Roligt. Vi hade sånt här nere på piren nämligen när jag hade restaurangen där och vi öppnade upp en liten pop-up-restaurang. Och det var hur kul som helst. Man stod där och lagade paella och folken kom till. Och så drack man då kopiösa mängder rosévin till. Stämningen var hög kan jag säga. Var på det glada 80-talet på Gran Canaria. Många härliga minnen. Korven blir bra. Så, titta. Ska jag skiva den här sen och lägga ner den sen. Så den får släppa sin goda smak. Har ju fått lite färg. På löken och vitlöken. Då tar vi i paprikan. Så. Och spanska färgerna. Så. Då ska vi ta i riset. Jag kan inte ta allt det här utan jag tar. Så där. Jag tror det räcker. Det blir nog lagom. Så. Då ska jag ta lite buljong. Grönsaksbuljong. Och lite kycklingbuljong.
Så lägger jag i de här kycklinglåren, får de puttra med här. Så de går igenom. Så. Så sätter jag på mitt lock. Så där. Då ska vi se. Ja, det blir bra. Härligt. Då ska jag tillsätta här. Saffranpistill. Exklusivt rejält. Riktig saffranpistill. Det är fina grejer. Det får räcka. Då tar vi lite tabasco ska vi ha. Får vi lite hetta så. Det blir fint. Vitt vin. Så där. Ska jag ta lite tomat. Ytterst lite. Rött och gult, espanjol. Så där. Så. Sätter på locket igen. Så. Nu får det stå och puttra. Så där. Ska vi ta och hälla på lite mer buljong här tror jag. Så där. Det gäller att röra i pannan här så att det inte fastnar. Men det, jag kan säga att det sköter sig väldigt bra så. Det måste jag säga. Och nu känner jag att jag tror att jag känner. Jag börjar snart bli färdigt alltså. Så då tänkte jag att vi ska göra så här att vi då ska jag garnera här så gör det vackert i pannan här. Där. Jag lägger i mina kycklingbitar här. Då har vi den. Där är den. Då ska jag sänka värmen här. Och låta det rulla och gå. Lite lagom. Där. Så. Ska vi ha en vacker paella. Där ska vi ha det så. Så kommer korvarna till här. Chorichon. Där. Så ska vi ta i ärtor. Ja. Så får vi lite färg. Så ska vi ta i räkor. De goda skamporna här i mitten ska vi ta i. Så nu sänkte jag värmen i mitten här för att inte skulle gå för varmt. Så där. Nu ska vi lägga i musslorna. Där. Tar jag lite mer här. Så där. Vad saftigt och gott ska det vara. Och så drar vi på locket. Då ska det få några minuter till där. Så. Gosa sig. Det är lagom. Olé! Nu är det färdigt. Nu är det färdigt. Kycklingen och chorichon. Alltihopa. Musslorna öppnar sig. Härligt. Titta. Ja, nu är det så här, förstår ni, att när lamporna har slocknat här, då ska jag och min familj ha en liten kalas här, fiesta, där vi ska minnas våran tid i Spanien och med glädje. Lite persilja på så här ska vi ha.
Gott, gott, gott. Det heter på spanska perejil. Heter det. Så. Tack för idag. Skaffa nu en sån här panna. Ni kan ha mycket glädje av detta. Jag lovar er. Och njut utav den goda paellan. Då dricker man ett gott vin till. Kanske en rosado. Why not? Saffran, vitlök och så alla detta smakerna. Den goda smaken ifrån kurven. Härligt. Ha det så bra. Vi ses snart igen. Hej då. Glöm inte prenumerera förresten.